Jag heter Monica Karlsson och jag är läromedelsutvecklare i engelska och moderna språk. I den här filmen får du en kort genomgång av bedömningsunderlagen i Glerups franska 6-9. Till varje enhet finns bedömningsunderlag i olika förmågor i utskrivningsbara pdf-er. De flesta ligger på grundläggande nivå. De som är lite svårare har markerats med ett plustecken. Testen upplevs ofta som enkla, speciellt hör- och lästesten. Och detta är ju eftersom eleverna har övat på innehållet så många gånger. Det visar ju i och för sig att övningen ger färdighet. De produktiva förmågorna att tala och skriva innehåller ofta stödstrukturer så att svaga elever ska kunna producera någonting. Dessa kan du plocka bort om du vill att dina elever ska ha ett mer utmanande test. Här finns till exempel början på svaret och även en tipsruta. Här finns också bedömningsstöd så att både elever och lärare kan definiera olika nivåer. I slutet av lärmaterialet finns ett avsnitt som heter ämnesövergripande test. De här blandar kunskaper från flera ämnesområden. Bedömningsunderlagen används som övergripande test i förmågorna att lyssna, tala, läsa och skriva. Och de liknar Skolverkets bedömningsstöd i moderna språk. Nu har du fått en kort genomgång av bedömningsunderlagen i Glerups franska 6-9. Lycka till!